Hej, välkommen till en video till. Jag tror att det här är sista videon där vi kommer hålla på att cruncha värden, liksom göra beräkningar och sånt i kalkylblad. Det är det man har kalkylblad till ganska ofta. Ta mycket data och göra den mer överskådlig. Så vi kan se att det här är jäkligt mycket data. Och sen så gör vi liksom lite filtreringar eller så här sammanslagningar och beräkningar och grejer för att till slut få någonting som är lite lättare att överblicka. Men jag vill ha det här lite mer överblickbart ändå. Och därför ska vi kolla på filtrering och sortering. Och hur det är och hur det fungerar. Först så tänkte jag visa hur man skulle kunna sortera hela den här elevlistan efter totalpoäng. Om man skulle vilja det. Om man vill sortera saker så ska man markera det intervall eller det område man vill sortera. Klicka och dra. Dit ner. Det här vill jag sortera. Om du inte till exempel tar med namnen här så kommer bara, eller om jag till exempel skulle sortera här på säg totalpoängen här. Då skulle hela den här kolumnen bli sorterad utan att kolumnen runt omkring ändras och flyttas med. Det vore ganska dumt. Då har vi liksom kastat runt totalpoängen men inte fått så mycket, liksom inte vet vilken elev som har vilken totalpoäng längre. Så vi måste markera rubbet. Allt det som vi vill ska följa med i sorteringen. Så. Och sen finns det ett par olika varianter. Man kan gå upp här på data. Och sen så kan man sortera arbetsblad. Då tar man alla rader i hela, liksom alla rader, alla kolumner. Det vill vi inte nu för vi har rubriker här som vi inte vill liksom flytta runt. Sen kan man sortera intervallet. Det är det vi har markerat. Och här står det efter kolumnen A. För det var där vi började markera. Och det vill vi inte heller. Vi vill inte sortera på namn. Så då tar vi den här sorteringsintervall. Klick. Här. Och så kan vi säga sortera efter kolumn. Nu ska vi se. Totalpoängen fanns i kolumn K. Sortera efter kolumn K. Och så kan vi antingen ta lägst till högst eller högst till lägst. Vi kan ta högst till lägst så ser vi dem med högst poäng först. Sortera. Då jobbar den. Och sen sorterar den om här. Och vi har här då hur det blev. Ja. Kan vi se hur det har gått för olika elever sådär. Om vi vill ha en sån sortering. Och det kanske är fiffigt. Man kan ångra de här sakerna också. Så att det kommer tillbaka i en ursprunglig ordning. Man kan också sortera efter namn här borta förstås. Och då hamnar de i typ ursprunglig ordning. Men Eva skulle hamna sist faktiskt. Så. Sen ska jag visa en grej till. Filtrering som är jättekraftfullt. Det här är, tratten här är en symbol för filter av någon anledning. Om man klickar på den så dyker upp små pilar här som innehåller menyer. Kolla här nu. Här, där det står träna eller ingenting. Om man klickar här så kan jag välja att vi ska bara visa sånt som innehåller träna. Ta bort alla de tomma. Ekvationen står det också, men ja, det är själva rubriken här, kan få synas då. Här. Då får vi bara se de elever som behöver träna på ekvationer. Så kan vi få lite överblick, hur ser det ut här då? Ja, de flesta behöver träna på blockräkning också av de som behöver träna ekvationer. Okej. Okay. Och så kan vi kanske kolla sådär, om vi tar bort de som inte behöver träna på blockräkning, hur ser det ut då? Ja, det ser ut så här, okej. Okay. Ja, Så kan man vända och vrida på data fram och tillbaka. Och det är sånt som kalkylblad är bra på. Så kan vi då återställa det här. Vi kan rensa om vi vill. Trodde jag funkar det? Nej, det var helt fel. Markera alla var bättre. Så. Ja, där. Nu kan jag scrolla upp här. Och markera alla. Så. Visa alla de här tre olika grejerna. Det är filter. Jättefiffigt. Och det var typ det jag tänkte visa i den här videon. Vi ses i nästa. Då ska vi nog börja göra kalkylbladen lite snyggare. För de är lite svåra att titta på just nu. Vi ses där. Hej då!